När du står på startlinjen så vill du vara så pigg och fresh som möjligt. Så tänk på att köra ditt sista hårda träningspass ungefär en vecka innan start. Sen kan man antingen välja att vila fram till start eller köra lite lättare träningspass för att hålla igång kroppen. Glöm inte heller att fylla på med kolhydrater. Det är viktigt inför loppet.